till Sjöborg på 5. Ett mål som kommer utan assistans. Nummer 13 i vår skjut och en helt i Anders Borg. Nu är det ju Esmer Rappar! Fint mål 5 av 4. Och hon gjorde ju så stolt att det måste ta 6
stråda justerade nummer 9, Anna Johansson. Tid för målet 8-17 in i tredje. Julia Köln. Tid för målet är 10.42 i tredje perioden.
Så är det en målvakt som inkommer nummer 1, eller Nalen Pepp.
Nederbjörnen, på som kommer ut av stans som nummer 60 tror jag det. Hon heter Hanna Oskos. Tidsmålet var då 15.41. Thank you.
Vi kommer att spela den mot